till Munväder och denna recension av Beck, Sista dagen. Helgens premiär av Beck, Sista dagen, har omgetts lite av rykten från olika håll om att detta är sista kapitlet som Beckfabriken, som Tim uttryckte det, kommer att producera. Jag själv är rätt tveksam och det verkar som om producenterna själva inte ännu är helt redo att stänga dörren om den stoiska kommissarien. Så kanske vi kan vänta oss ett nytt gäng mordutredningar så småningom. Oavsett om denna tv-film är den sista i serien eller ej, så är det en film som jag anser är helt okej för att vara en Beck-film, det vill säga. Denna gång utreder Beck-gänget en attack mot två trafikpoliser som skjutits på öppen gata av en okänd gärningsman. Martin Beck har dock till slut tröttnat på sitt jobb och ser detta som sitt sista fall eftersom han, utan de andras vetande, bestämt sig för att lämna in sin avskedsansökan. Mer än så tänker jag inte spoila just här, utan ni får kolla längre fram i videon för den spoilerfulla delen av den här recensionen. Likt de flesta Beck-kapitel så är manuset till det här avsnittet ganska så kast och oinspirerat, om jag ska vara riktigt krass. Jag hade inte gjort det särskilt hemligt att jag inte är något större fan av Beck och jag är sällan rätt så imponerad. Så för min del var det här rätt väntat, men faktiskt så är det här manuset inte något som direkt sänker filmen egentligen. Regissören Jörgen Bergmark får ut väldigt mycket av skådespelarna, vilket är något som lyfter det annars rätt så oinspirerade manuset till nivåer som är högre än vad de faktiskt brukar vara om man frågar mig. Christopher Hivju blev varm i kläderna som Steinar Hovland redan i första filmen och det är definitivt en av de största orsakerna till att Sista dagen är en relativt hyfsad sittning. Till och med Peter Haber verkar vara mer på hugget än vanligt och det är faktiskt rätt så intressant att se. Men de två huvudrollerna och sidosatta så är det Simon J. Berger som äger den här filmen till största del tack vare sin väldigt otäcka scennärvaro och en förmåga att göra sin karaktär, en typ av karaktär som vi sett tonvis med gånger tidigare, är mycket mer intressant än vad denna är skriven. Jag har som sagt många gånger påpekat att jag inte är särskilt förtjust i Beck-serien och det här är knappast någon film som omvänder mig egentligen. Men det är bra regi och bra skådespeleri vilket höjer den några snäpp över den medelmåttiga nivå som Beck-avsnitten brukar ligga på och som denna film också skulle ha legat på vore det inte för skådespelarna och regin. Framförallt Simon J. Berger. Så jag får medge att det är en helt okej sittning och jag är rätt nöjd med att ha sett den. Skulle det nu visa sig att detta är den sista Beck-filmen så tycker jag att det är ett rätt så passande avslut. Lite melankoliskt och fritt från allt för krystad dramatik. Långt ifrån perfekt, men på sätt och vis rätt så lagom för en serie som ändå pågått lite för länge efter att bäst före datumet passerades. Och nu, spoilers! Om det finns några hängivna tittare så vet ni att det här är den delen av mina recensionsvideos i alla fall där jag släpper det mer fritt och pratar lite mer i detalj om vad jag gillade och inte gillade kring filmen och i processen så spoilar jag väldigt mycket, i stort sett allt. Så det här är inget för er som inte sett filmen ännu utan mer såvida ni inte är intresserade av att se den eller inte bryr er om spoilers. Men ni som bryr er om spoilers och gärna vill se filmen först bör definitivt stänga av här och gärna återkomma om ni skulle ha lust. Kanske eventuellt att diskutera på en saklig och trevlig nivå. Lite dåligt med det ibland på de här Beck-recensionerna har jag sett i kommentarerna. De få kommentarer vi får. Men det finns några bra också. Några trevliga kommentatorer. Så ni som är trevliga i kommentarerna ska definitivt inte ta åt er av det här. Det är något med att vara negativ mot Beck som kanske retar upp folk, jag vet inte. Det är ett visst klientel i alla fall. Kanske ett visst klientel av pojkar och män som kommenterar på YouTube. Jag ska inte peka finger, jag bara spekulerar. Men till filmen i alla fall.
Beck sista dagen. Jag tror inte att det här kommer vara den sista Beck-filmen. Jag skulle bli rätt så förvånad om det faktiskt blev så. Filmerna verkar ha fått lite av en nytändning nu sedan Christopher Hibiu kom in i bilden. Och jag menar, frågar man mig så har han lyft det några snäpp faktiskt. För att han är en väldigt, han gör en väldigt charmig och balanserad karaktär som känns, ja, snäppet mer realistisk än vad Gunvald någonsin var. Jag menar, Gunvald och Mikael Persbrandt hade sin charm i att vara lite av en så här Dirty Harry typ av polis. Men som bekant så blivit lite lojt med hans del i filmerna innan dess att Mikael Persbrandt hoppade av. Så jag tror Christopher Reeve var precis det som Beck-filmerna behövde, och därför tror jag inte heller att det kommer vara slut än, såvida inte Peter Haber tackar nej. Vilket jag har svårt att tänka mig att han skulle göra. Ett bra gig för honom, antar jag. Att han skulle ge upp det känns osannolikt. Men det har inte så mycket att göra med huruvida filmen är bra eller inte. Som jag sa i den spoilerfria delen av recensionen så tycker jag att manuset är ett kast. Det är liksom framförallt, och det är inte för att då att det är en ganska banal story. Det har alla Beck-filmer, och jag har inget emot banala stories eller enkla stories eller för den delen klyschiga stories så länge de jobbar med det på rätt sätt. Vissa filmer kan, vissa kan inte, och vissa funkar ändå även att de inte kan. Och den här funkar även att vi sett den här typen av den här falling down typen av karaktär som Simon J. Berger spelar. Den här läraren som blivit kanske inte oskyldigt anklagad för att ha begått övergrepp på den skola han jobbat på tidigare och nu liksom brutit samman och tänker hämnas på blodigast möjliga sätt. Jag menar, den typen av karaktär har vi som sagt sett tidigare i väldigt många olika inkarnationer, men vad som gör det så bra är fortfarande Simon J. Berger och den personlighet, den trovärdighet som han skänker till den här karaktären. Men med det sagt så är manuset ganska slappt. Det känns som om manuset är mer så här grundläggande stereotyper. Inga så här jätte vad ska man säga, jätte skrikiga stereotyper, men någorlunda så där, så till den grad att det ställer väldigt mycket krav på regissören och skådespelarna. Men eftersom det här axlas väldigt bra, jag tror det är här för att de haft en bra regissör som det funkar till den grad som det faktiskt gör. Som jag sa, Peter Haber tycker jag aldrig verkar ge någonting i de här filmerna. Men i den här får hans karaktär mer utrymme på ett sätt som känns som att man kommer honom lite närmare, och han blir satt lite på, alltså Peter Haber verkar bli satt lite på prov. Han får agera helt enkelt. Och det är faktiskt kul att se för en gångs skull i en Beck-film. Det har hänt tidigare, jag säger inget annat så, utan det är väldigt med långa mellanrum som det händer faktiskt. Inte ens Gunvald fick han något utrymme att göra det liksom. Och det var ändå, skulle ändå vara en väldigt kraftfull story, vilket det tyvärr inte blev. Men ja. Det är liksom
Känns som det är ett mycket hål i den här storyn också. Framförallt ett väldigt stort plot hole i början. Som är så pass stort att det är så här. Filmens intrig hade inte skett om det här inte hänt i början. Men det här känns inte riktigt i den här karaktärens anda. Och det är då själva mordet som sätter igång allt. Att Simon J. Bergers karaktär skjuter två trafikpoliser. Och därmed blir efterlyst då som en okänd gärningsman. Och det är en gåta för mig varför han gör det, eftersom det är två som... han kör förbi deras poliskontroll och de kör ifatt honom men han vägrar stanna och sen när han väl stannar så bara går han ut och skjuter dem mitt på öppen gata. Jag menar, visst, det här är en instabil karaktär vi har att göra med, en väldigt instabil person. Men jag tycker inte det känns som något den här karaktären skulle göra med tanke på att han faktiskt har en plan. Han har gått ut och skaffat vapen för att kunna hämnas på ledningen från den här skolan som satte åt honom för något han inte gjort. Och varför han då skulle äventyra det genom att skjuta två poliser på öppen gata. Alltså, som sagt, han är instabil, men inte så instabil får jag aldrig känslan av att han är. Särskilt inte eftersom så mycket i hans liv verkar handla om den här hämnden. Så det är också en lite störande plot hole-grej som, alltså, man kan ta det, men man tänker på det. Det är väldigt uppenbart så till den grad att det känns lite störande. Särskilt så här i efterhand när man tänker efter mer på det. Vad har vi mer? Vi har ju den här subplotten då att Martin Beck ska sluta. Det avhandlas inte så där jättemycket. Han pratar med chefen i början. Han säger troligtvis en av de mest självironiska, vare sig det är frivilligt eller ofrivilligt, medvetet eller omedvetet, så säger han en av de mest självironiska repliker som någonsin sagts i Beck, och det är typ: jag ser inte poängen med det här längre. Ja, welcome to my world, ungefär. Jag slutade se poängen med de här filmerna för länge, länge sedan. Men den personliga grej som jag tyckte var rolig bara. Och jag tror inte det. Det kan vara lite självironiskt. I sådana fall kudos till de som gjort filmerna. Men med tanke på att de troligtvis kommer att göra fler så, ja. Jag vet inte. Det är roligt i alla fall. Men det här, alltså, ni som sett filmen eller fått det spoilat för er genom att läsa runt i, jag tror det var Expressen framför allt, med den TV-människan de har där, vad han nu heter, som redan avhandlat slutet på filmen då och tolkat in allt vad det innebär, allt vad det slutet innebär. Det är ett öppet slut i den här filmen. I slutändan får vi aldrig se Martin Beck lämna in sin avskedsansökan, utan han har fått lite hintar under filmens gång om att, ja, eller frön av tvivel sådda. Hans dotter tycker det är jättebra att han ska sluta. Grannen är likgiltig som vanligt, mer eller mindre. Den nya chefen som tillträtt efter den karaktär Jonas Karlsson spelade för sista gången, antar jag, vid vägs ände, vill inte att han ska sluta. Steinar. Undrar om Steinar någonsin fick reda på det. Jag tror inte det. Nej, det fick han nog inte.
Wow, jag har redan glömt filmen. Jag såg den igår kväll och nu är det liksom nästan ett helt dygn sedan jag såg den. Och vissa detaljer börjar flyta undan lite. Men anledningen till att han slutar tycker jag ändå känns helt i enlighet med karaktären och vad serien har byggt till. Och det är mycket det här att hur många Martin Beck ändå hjälper till att sätta dit och för att stå till svars för sina brott och så vidare, så tycker han inte att det är nog. Det blir aldrig, han kan liksom aldrig vara nöjd med det han gjort för att det återkommer hela tiden till honom och det blir aldrig riktigt i rättan tid. Så det är en replik där i slutet som jag menar att vara väldigt liksom, ja, vad ska man säga, den här inkarnationen av Martin Beck koncentrerad till till ett enda dialogutbyte, och där Steinar säger vi gjorde vad vi kunde, Martin, och Martin Beck svarar i stil med men varför är det aldrig nog och så vidare. Jag menar, så här när man ser tillbaka på det så är det ungefär så slutet på alla Beck-filmer har liksom hintat lite mot hans melankoli över att hans yrke, hans liv, hans värld är som den är. Det är därför jag tycker att det här vore ett väldigt passande slut för hela den här serien, hela den här Beck-serien med Peter Haber och gänget. För att den behöver inte ha något bombastiskt slut. Den behöver inte, jag menar, visst, den kan ju göra bättre än att låta en av sina största huvudkaraktärer ligga i koma en hel film och sen bara försvinna utan någon som helst värdighet eller ja, för den karaktären. Jag syftar på dig, filmen Gunvald. Men just vad de gör i den här filmen, det känns som det räcker, det behövs inte mer. Ett öppet slut där alla tittare får liksom avgöra själva vad hände med Martin Beck. Lämnade han in sin avskedsansökan? Mejlljud. Ja. Ursäkta. Lämnade han in sin avskedsansökan eller inte? Återigen, jag är inget Beck-fan, men hade jag varit ett större Beck-fan så hade jag ändå varit rätt nöjd med det här slutet. Jag kan säga att även att jag inte är något Beck-fan så har jag sett alla Beck-filmer. Och jag menar, jag känner mig nöjd med det här slutet ändå. Jag vet inte om det beror på att jag inte bryr mig så mycket eller inte. Men jag tror inte det, utan jag tror det är för att det passar helt enkelt. Så ja, jag tror inte jag har riktigt så mycket mer att säga. Det är fortfarande långt ifrån vad jag skulle säga en riktigt bra film. Det är en tidsfördriv film. Den väldigt långt ifrån perfekt, men den har sina stunder som gör den rätt så ska jag säga sevärd. Alltså sevärd är ju beroende på om man gillar Beck eller inte. Gillar man inte Beck alls och inte kan tänka sig att kolla på det, så jag menar, då kommer man ju inte se den här filmen. Är man recensent som jag och känner sig tvungen, så jag vet inte. Men är man ett Beck-fan så har man ju troligtvis redan sett den, och vore kul att höra era Beck-fans, era åsikter som Beck-fans angående om det här skulle vara ett bra slut på hela Beck-serien eller inte. Och om ni tror att det faktiskt kommer vara slutet på Beck. Det var nog allt jag hade att säga om den här filmen. Jag ska tillägga också att det har varit dålig aktivitet från min sida här på Munvärde på sistone. Jag har
funnit det väldigt svårt att balansera mitt nya jobb med att göra sådana här videorecensioner. Det tar för mycket tid. Mitt förra jobb hade jag möjlighet att fördela min tid lite mer flexibelt. Det har jag inte nu. Så det blir därefter, tyvärr. Jag tror Tim kan säga samma sak, att det är lite kärvt med fördelningen av tid just nu. Så tyvärr får ni nog, ni som tittar ofta här, hålla till godo med vad ni får så länge. Så ska i alla fall jag lova att försöka bli bättre. Jag kommer kanske inte kunna fokusera så där jättemycket på svenska filmer, som jag lovade att göra. Ni som lyssnar på vår podcast vet det. Men återigen, jag ska göra mitt bästa för att ha tid att gå och se de som väl kommer hit på bio och de som släpps på DVD. Det är några DVD-releaser med relativt, alltså årsaktuella svenska filmer på gång som jag ska göra mitt allra bästa för att kolla in. Likaså med biopremiärer, jag ska göra mitt allra bästa. Vad gäller stora filmer, så som den senaste Batman vs Superman och så vidare, eller andra biofilmer som jag hinner med, kommer jag nog skriva recensioner på istället. Så där får ni hålla koll på munvader.se om ni vill läsa dem istället, helt enkelt. Det blir lite mer sakligt och lite mer spoilerfritt i dem. Så precis som de vanliga tråkiga recensionerna man kan läsa överallt annars. Som med det sagt, om ni orkar titta hit och godtar min förklaring och allt mitt ursäktande, så ska ni ha tack. Och tack för att ni tittade överhuvudtaget, och vi hörs nästa gång det är en film som jag har tid, möjlighet och tid igen att se och recensera. Ha det så bra, hej!